Detta är en del av React Sunday jag fick göra om för den här förra. Jag gjorde det för Sunset. Ja, vi kör. Så att välkommen till React Sunday, del 24. Så kör vi. Hej. Tjena, tjena. Välkommen till React Sunday, del 24. Den här gången ska vi kolla på Matt Brokvist. Pomologen lär oss om äpple. Då kör vi. Den videon vi ska titta på finns länkat i beskrivningen. Nu kör vi. Odlings-tv. Alla kan odla. Okej. Okay. Äpple. Fina bilder. Mycket fint. Så. Odlings-tv träffar en pomolog. Okej. Okay. Vi pratar om äppelsorter. Okej. Okay. Och hur man kan reda på vilken sort man odlar. Okej. Okay. Håller i en lära av frukt och bär. Okej. Okay. Bra. Ja. Fina bilder ändå. Det är gammeldags typ. Ja. Och där står han. Han står i videon. Ja. Mats Brokvist. Nej. 100 episoder, wow. Mer eller mindre vanliga. Okej. Okay. Wow. Wow, det finns här och där lite äppelsorter ju. Och så är det väldigt fina bilder och trevlig musik. Fina bilder. Ja. Oj, topp 20 vanliga sorter. Okej, men det är bra. Vad tittar man efter om faret att sort är antalet klart? En vana, okej. Ja. Ni fattar nog om ni ser videon sen. Ja. Nästan 100 äpplen. Alltså det är mycket. Nej. Skaffa att du känner ut att det finns äpplen. Yes. Karaktäristik har olika äpple. Mm. Om man påverkar det åt. Tittar man på något mer. Åkerträd och aromaträd. De är helt olika. Okej. Okay. Fin naturbild idag. Jag är lite grönt ute med det höst ute. Ja. Nu kommer vi snacka om vinter och höstäpple lite i den här videon. Ja. Höst. För en välutvecklad är bra sorters frukter. Ja. Höst många äppmoden. Okej. Som äpple. Okej, men jag tror att det är slut på augusti. Okej. Mm. I lager, all right. Nej.
Inte frysa. Ja. Ja. Ja, om vi greppar så man ska, är det bäst att prata med grannar, de har koll, kanske. När det är pomologgrej så bestämmer jag olika, nu ska vi se vad det var. Nu ska vi se. De odlar sått tills beställelsen eller någonting. Ja. Det var en bil som tutade, jag hade inget att bry sig om. Trevligt, äpple. Stor och litet äpple. Han säger att det är viktigt att få med fem fina frukter. Fem är ju favorittal. Okej, ja. Ja. Nej. Ja. Kommer de här trevliga bilderna igen? Bra. Okänd. Naturhund, jag har också gjort en video på naturhunden. Men då var det ju förra året. Ja, det var förra året. På sommarlovet då. Odlingsö. Glöm inte gilla, prenumerera. Glöm inte att prenumerera. Det är gratis. www.odlingstv.se. Bra video är odlingstv och bra. Du var väldigt bra Mats Brokvist. Du var väldigt bra på att berätta om äpplen så att. Ja, nu fick vi lära oss lite om äpplen men jag har redan glömt lite för att jag har inte så bra minne. Och jag lägger inte minne på allting. Nej. Känner mig lite så här snuviga. Ja. Eller mer tätt. Ja, men det är ju så när man vaknar. Ja, det kommer att gå över. Ja. Ja, men då säger jag gilla och kommentera och prenumerera på Rinkla om det gäller så missar ni all nästa video. Vi ses i nästa klipp. Ha det bra. Hej då.